Hej alla människor, idag så tänkte jag göra en ny video och alltså jag är så exalterad. Jag kommer klippa mig själv. Oh my god. Och jag har aldrig i hela mitt liv klippt mig själv. Eller jo, när man var liten och bara pff. Men alltså aldrig på redigt liksom. Jag har klippt min lillebror 2 gånger, fast han är ju kort hår så det är enklare. Och sen har jag klippt min syster 1 gång och det gick inte jättebra. Så jag ska klippa mig själv idag och jag har sett på YouTube-videos om hur man gör. Så önskar ni lycka till. Okej, först tänkte jag att vi ska bara borsta igenom håret. Nu så ska man sätta upp håret här framme då. Och det är viktigt att det var väldigt slätt skulle det vara. Förlåt om jag kommer flytta på stolen hela tiden, men ja, det var viktigt att det var väldigt slätt. Så då sätter jag upp det så bara. Here we go. Så, nu så har jag satt upp håret och det är helt slätt tror jag, det är i alla fall inga grova bucklor. Och sen när man hade fixat denna så skulle man sätta en tofs precis vid hakan ungefär. Så då gör vi det. Sen efter man hade gjort det så skulle man ta en tofs där man skulle klippa håret. Och jag tänkte att jag ska precis nedanför där då. För jag vill klippa av rätt mycket. Så, ja. Men jag tänker att vi börjar här vid och klipper här. Oj, vi klipper här vid. Så jag klipper bort en sån bit. Ifall det skulle gå lite fint. Linnea, nu gör vi det. Alltså ser ni? Jag kan ju säga så här, jag klippte inte jätterakt. Så jag sätter en liten tofs här så jag ska klippa det lite rakare. Ja, som ni ser på undersidan är det inte jätterakt. Men jag kan inte göra så mycket åt det. Nu skulle man göra så här, göra så. För att det skulle släppa ut lite så att man får en mer feather. Hon som jag tittade på, eller jag kollade på flera, men alltså en av dem som jag tittade på, hon delade upp håret i 3 stycken sektioner när hon hade det på huvudet här för att få det, alltså för att enklare göra sådana där den här feathery look grejen. Så jag gör det. Okej, nu så ska vi släppa ut detta och kolla om det är jämnt. Oj. Som ni ser blev det knappt någon skillnad. Jag tror jag får göra så här istället. Ändrad plan. Vi ska... benen är lite snedare ska det vara. Eller vill jag ha det i alla fall? För jag har alltid levt så. Sen... delar vi ut det här bak.
Gud vad jämnt bak. Jämnt. Okej, så här. Så här. Alltså, jag klippte ändå bort en snabb bit. Och sen nog den som satt här typ. För det här ska jag också klippa. Så, ja. Alltså, usch. Jag måste ta av den här nu. För den, usch, den typ styr på mig. Så. Så här ser det ut nu. Jag ska klippa lite till. Och titta. Det blinkar min tröja. Eller det kanske var jag i nu. Jag vet. Det brukar vara lite olika när man tittar på videon sen på storskärm. Men ja. Jag tar det bak här. Kammar det. Borstar det heter det faktiskt. Och sen. Jag har sett vissa som gör så här också. Helt underbart vackra blir de. Now we're going to look at it. Oh my god. Oh my. Så kort, så kort, så kort. Okej, jag ska dämpa det lite med vatten så kanske det är enklare att fixa. För det ska vara enklare att jobba i. Jag kanske fick på er nu. Nej. Det ska vara enklare att jobba i vått hår. Alltså ni fattar inte hur gott det var. Alltså innan var det typ hit och jag bara. Okej, ni kanske ser hur mycket skillnad det blev. Men alltså, ja, ni fattar vad jag menar här. Jag är typ helt crazy. Invincible. Jag är ganska nöjd här. Så. Ja. Jag försöker. Kolla om det är jämnt där bak. Jag vet inte om det är jämnt där bak. Men. Det fixar vi. Senare i så fall. Det filmar jag inte på video i så fall. Men. Så. Det här var allt för den här videon och jag hoppas att ni gillar den. Och glöm inte att trycka tummen upp och prenumerera på min kanal så syns vi nästa söndag igen. Men jag hoppas att ni får det bra så syns vi.